25 eller 21 och 56, istället. Hur många promille är 0,15 gram av 25 gram? Så har vi. Vi ska leta efter andelen. Så har vi A först där, andelen. Så har vi andelen här. Vi ska dela av det hela. Så delen är 0,15 och hela är 25. Så har vi 0,15 dividerat med 25 så får vi 0,006. 0,006 eller 6 tusendelar. Så får vi 6 promille. Här kan ni göra också så här, 0,006 multiplicera med 100 promille. Det kan ni göra också. Så får ni fortfarande 6 promille. Två olika sätt att räkna som jag har skrivit här nu. Hur ska man göra om det är utan miniräknare? Det vet inte jag faktiskt. Jo, kanske det kan jag göra. Jo. Om jag multiplicerar 0,15, dividerar med 25, multiplicerar det med 4, multiplicerar med 4, så får jag 0,3, nej, 0,6 hundradel. Och så om jag kan multiplicera med 10 till, så får jag 6 tusendelar. Ja, det blir bra. 6 promille. Så ni kan göra det också utan miniräknare. Jag tittar på B. Säger B. Beräkna, nej, 70 milliliter av 5000 milliliter. 75, förlåt. 75 milliliter av 5000 milliliter. Så andelen är fortfarande. Så har vi delen av det hela. Så om vi kan förkorta det med 5. Så alltså 5 där, alltså 5 där. Så har vi 1 och sen blir 25. 5 igen. 15 av 1000. Så 15 000 delar, där är den 15 promille. Vill ni använda miniräknare så har vi 75 dividerat med 5000. Så får vi 0,015. Som är 15 tusendelar också. Så det blir 15 promille. Eller 0,015 multiplicerar med 1000 promille. Så får vi också 15 promille. Olika sätt att räkna. Men man får samma svar.